kom in. Ja. Vill du fråga någonting? Okej, okay. Om säkerheten. Okej. Okay. Jag förstår, jag håller på att arbeta just nu. Det är så att du sköter jättebra på jobbet. Du har bra strategier. Du har koll på ungdomar så att inte de håller på planka. Vi måste ta in mer kostnader. Vi kan inte ha så där. Vi behöver anställa flera poliser och ordningsvakter, Bosse. Det är det som jag är bekymrad över. Men skulle det vara som om vår politik om Sverigedemokraterna vinner, Bosse, då blir det riktiga stora problem. Då kommer vi förlora oerhört mycket med summor och med pengar och det. Det är inte bra, Bosse. Bosse, jag tillåter inte dig att röka här. Du får gå ut och röka. Bosse, du får gå ut och röka nu. Jag känner att jag vill inte bli arg på dig. Du, Bosse, du kan gå ut och röka nu. Jag orkar inte med det här. Jag måste arbeta nu, Bosse. Kan vi ta det här samtalet lite senare? Ja, det är ju Per. Jaha, då har jag inte en olycka. Ja, jag kommer. Ja, tack detsamma. Bra, tack. Ja, bra, tack. Bra, hej. Hej, ordningsvaktenschefen Per. Ja, nej, okej. Vad är det som pågår här just nu, förresten? Det går jättebra bra med ordning och det är ordning och reda på just nu på det. Okej. Okay. Åh, fan ser jag. Okej. Okay. Det har hänt mycket saker de senaste veckorna. Att det är många ungdom som letar efter något speciellt, tänkte jag väl. Om det är knark och narkotika eller det. Vi måste ju bekämpa med det, så att vi måste ju kolla så att inte... Ja, vi får kolla igenom med alkoholtemperaturen och ja, alkoholmätare. Vi behöver köpa in lite med sådana saker i det. Det går jättebra med jobbet och det. Ja, tack så mycket. Jag känner att det känns någonting som är mystiskt på gång med de här ungdomar. Är det så att de håller på att gömma sig knarket under väskan? Så får vi sköta det där med säkerhet på den där anen. Du, förresten, ska vi käka middag ikväll? Tänkte jag väl om du har tid. Jag slutar ju klockan 9 på kvällen. Så blir det väl lite middagskväll. Du och jag, Arne. Okej, tack så mycket, Arne. Hoppas vi ses. Men vi hörs ikväll då, Arne, så hoppas vi ska checka en restaurang ikväll. Och där de har mycket bufféer och det. Tack så mycket för idag, Arne. Men vi hörs ikväll, Arne, när jag slutar på jobbet. Okej, bra, tack. Hej, hej!
sen ska jag för Per. Okej. En man som håller på att ta sitt liv på tunnelbana. Oj, det var inte bra. Kall hit förstärkningar nu. Kall hit polisen och ordningsvakter. Vi behöver fler. Vi behöver 4 stycken ordningsvakter och flera poliser. Vi måste ju göra det. Okej, vad bra. Tack. Bra, tack, bra, hej. Oj, oj, oj. Slut för idag.